Vad kallt det är. Ja, men vad känner kallt du? Det är fortfarande. Ja. Det har varit en kall vinter. Det har det verkligen varit. Svårt för många. Ja, många som har kommit till oss i nöd. Ja. Men vad många vi har kunnat hjälpa också. Verkligen. Och jag tänker att nu är det dags att säga ett stort och varmt tack till alla som så generöst har hjälpt oss att hjälpa. Vi har ju fått in så mycket saker. Ja, så hur många, var det vid jul till exempel? Ja, så många julklappar och så mycket varma mössor och vantar och strumpor. Och... Det var ju så fantastiskt, för det har ju kommit från hela Sverige i paket och människor har kommit och lämnat in här. Mm. Varma jackor, kängor och vi har kunnat värma så många. Och inte bara värma då på utsidan, utan värma människors hjärtan. Så vi vill verkligen tacka alla idag. Ja, verkligen. Stort tack till alla er där ute som har brytt er på så många olika sätt. Men behoven fortsätter att finnas kvar. Det är många som kommer till oss fortfarande. Många som fryser. Många som inte har någonstans att sova. Mm. Och vi försöker fortsätta hjälpa människor, ja, eller hur? Och kläder har vi ju fått in ganska mycket, men jag tänker att om man vill komma och ge någonting så är det ju fortfarande kallt, och varma kängor och skor är ju det som hela tiden efterfrågas. Det är många som går i gympadojer fast det är kanske 10 grader kallt. Så om du har ett par varma skor hemma så kom gärna och lämna dem. Ja, och sen tar vi ju gärna emot ekonomiska bidrag så att vi kan fortsätta hjälpa människor på olika sätt. Ja, så välkommen att fortsätta att vara med och hjälpa oss här i Klara kyrka.